Vet du vad vi ska göra idag? Vi ska cykla dressin! Yes! Yes! Och det ska vi göra i Ljungbyhed. Ja. På ett lokmuseum eller tågmuseum som finns där. Och de hyr ut dressiner. Ska vi prova det för första gången? Yeah! Jag kan snabbare. Kan du snabbare då? Ja. Ja. Ska det bli kul? Ja! Ja, det ska det. Och vi har med oss grillen. Vi har korv. Vi har sallad. Vi har dricka. Och vi har allt möjligt gott. Banan. Och allt möjligt fint. Ja. Och det ska bli riktigt kul. För dressin har aldrig vi provat på. Ja. Och då kan man cykla igenom på de gamla nedlagda tågspåren. Och det heter Åke Nisse. Ja, världens bästa YouTube-kanalen heter ju Åke och Nils Tipsar. Hej då allihop, vi ses. Och like, subscribe, please. Ja, like, subscribe, please. Och dela, share. Jättebra. See you guys! See you guys! Alla monster tickar! Okej, då är vi framme här. Ska vi gå och titta och se hur de ser ut, dressinerna, Nils? Ska vi kolla först? Se hur de ser ut? Ja. Vi har ju aldrig gjort det här. Och jag ska välja. Så ser de ut. Hej, hej! Hej, hej! Hallå! Hej! Ni sitter och väntar ni också? Ja. Ja. Den här tar vi. Ja, sorry. Oj! Jag tror inte man får välja så, utan man tar de som står på kö här. Vad häftigt, Nils. Ja. Dressiner. Ser du? Ja, en liten korg. Det är inte så dumt. Vad coola de är. Då är det en som cyklar och så sitter en bredvid. Japp. Ja. Nu ska vi gå och packa våra saker. Ska du gå på, titta det gamla tågspåret, Nils. My ser du? Gosh. Vad du ser. Perfekto balanso. Det går ju alldeles så. Hoppa där, titta! Det är tur man inte ramlar så långt. Det är äventyr. Äventyr, ja. Mm. Ja. Det är spännande. Ja, det är det. Så har vi en YouTube-kanal. Där lägger vi ut. Vi paddlar kanot. Vi gör allt möjligt kul. Okej. Okay. Ja. Det får vi ta och kolla in. Ja, det får ni göra. Ja. Och vad heter ni? Vad vi heter? Ja. Jag heter Caroline. Jag heter Daniel. Titta. Oj. Och jag heter Nils. Det är du som är Nils. Ja. Och här är lilla pappa Åke här. Ja, lilla pappa Åke. Ja. Har du träffat en katt? Ja. Vad är det för en mise du har träffat? Hej. Hej. Vilken snäll katt, Nils. Jaha. Undrar vad den heter. Vad tror du? Sixten. Sixten? Ja. Katten Sixten och Nils alltså. Ja. Hej lilla katt. Ja. Nej, Nils Ottosson. Ja, Nils Ottosson. Och Åke. Ja, en som heter Åke. Ja, det är jag. Det är jag. Ni två då? Ja, det är det. Ja, då skulle jag ha en cykel då. Ja. Ja. Vad har ni här? En kedja till någonting. Kedja om det är någon som är lite bångstyr och så lägger vi fotboja på någon. Nej men, får man sitta fast i den då om man är för bråkig nu? Ja, just det. Ja, tar du det? Det är fotbojan igen. Ja. Ja. Sen kan man ha fotboja. Ja. Om det är någon som är bråkig, då lägger man runt här och så. Nej. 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 Det vill vi inte. Nej. Mm. Så ett tillfälle har det varit. Man har varit och så har det hänt något. Och så har man tryckt kvar något. Det var tyckligt. Eller det är... Inte ramla under. Nej. Bö. En bö. Så att vi den där i. Den där. Och du. Du får hålla i den här så länge. Så inte den ramlar i backen. Eller fixar du bara? Ja. Varken flaggen. Nu kör vi. Nu kör vi. Håller du den en liten stund? Ja. Och filmar? Och likes för skvaren. Ja. Nu kör vi igång. Nu kör vi igång. Here we go. Filmar du framåt? Jaha! Nu kör vi! Vänta.
var riktigt häftigt. Eller hur, Nils? Ja. Var är du någonstans? Där är du. Hej, hej. Det här får gå fort tillräckligt. Här nere kommer en stoppskylt. Lalala, vi cyklar dressin. Det är så läckert. Ja, det är bra. Det här var cool, Nils. Ja. Du, mitt ute i skogen. Ingen okej. Nej, bra, det finns. Mot Sherwoodskogen. Ja. Alla monsterdickare. Hej Nils. Hej. Är det mysigt? Ja. Det är det, va? Ja. Ja, det är superkul det här. Vilken häftig grej. Okej, Nils, det tipsar. Håkon Nils tipsar. Yeah. Åh, pappa börjar bli trött. Det går ner för att jättefort. Nils, är det kammaren? Ja. Ja. Hopp, jag på det. Kolla hur fort det går. Wow, wow, wow. Så häftiga skogar här. På bägge sidorna. Ah, det här är läckert. Vad vi siktar på nu är en rastplats där vi kan grilla korv. Yeah. Eller hur? Ja. Yeah. Yep. All right, dude. See you later, alligator. Yes. Yes. Hey, are we walking? Hejdå! Ett ställe här, det går ner för. Det går nästan lite väl fort. Eller vad säger du, Nils? Nej. Nej, nej, naturligtvis inte, va? Det går faktiskt... Hjälp! Du! Wow! Ja, du, det kan man säga. Här har vi det. Dressinparkering, rastplats. Så lyfter du. Få se, kolla Alfred här nu. 1, 2, 3, jag lyfter människan. Jag tittar på dig. Sådär ja. Bra Nils. All right. 1, 2, 3, och lyft. Jämmola. Kuppu. Däng. Bäng. Nej. Balla, balla, balla. Hjärtattack. Här kommer jag, ja precis, du. Kommer ett gäng till, tror du? Ja. Nej, nu vet du. Till så cyklar de bortåt där. Tut. De gjorde så här. Du. Ja. Okej, då går vi och laddar grillen då. Ja. Bra Nils. Jag filmar dig. Ja. Här är vi nyttiga. Det är Proviva. Ja. Eller hur? Ja. Och vi häller upp lite. Varsågod Nils. Fan ska kunna. Var det gott? Ja. Var är det? Alla vet. Ja, vad bra. Vi tar tillfället i akt, kör lite bottle flip och det är caps och det är close. Jo, då, men... Oh. Där satt den! Right, dude. Nu ska jag göra 100 gånger. Korv och köttbullar på grillen. Ser inte delikat ut. Nu då. Yes! Ja! Yes! Här vill jag se en caps. Kom igen då. Ja, men du gör ju det. Snyggt jobbat Nils. Det var en snygg caps. Ja. Nåja, du gör det ju igen. Helt otroligt, jag får hålla på i 100 år. Får jag prova en gång, du filmar mig. Flaska. Yes. Boja. Snyggt jobbat, pappi! Alltså, kolla här. Vad sägs om det här?
Det är sallad vi har köpt på Willys. Det är egen grillad korv, det är köttbullar. Titta på den lilla köttbullsrackaren, ja. Där åkte den in i munnen på Nils. Åh, den var varm. Då sköljer vi med lite Proviva. Mm-hmm. Här har vi det glaset. Åh, innan vi bränner tunga. Där, mycket bra. Men du får äta med hela huvudet. Du har ju mat överallt. Nej. Kom. Hej. Hej. Är det bra? Mm. Mysigt var det. Mm. Här sitter vi. Mitt ute i naturen. Och ett rastställe som är ut med det här spåret som man cyklar på. Mm. Eller hur? Mm. Och vi har grillat korv. Mm. Vi har sallad. Mm. Vi har Proviva. Yep. Vi har köttbullar. Yep. Kan man ha det mycket bättre? Mm. Nu kommer vi till den stora saken. Hur smakar det här? Ett docke. Molto bene! Så måste vi ju alltid säga. Ja. Eller hur? Ja. Hur går det med korven, Nils? Molto bene. Okej, det är bra. Hejdå. Man måste ju flippa när man äter naturligtvis. Ja, det är close. Kom igen. Nej, men han gör ju det! Snyggt jobbat. Okej, vad bjuder du på idag? Den här. Okej, här har vi lite kaffe, tack. Och titta. Den här. Farmors tigerkaka. Ja. Den går inte av faktiskt. Ska vi smaka på den? Jag smaka. Mm. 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 Och så lite... Lite kaffe på det kanske? Ja. Åh, helt fantastiskt. Mycket gott. Mitt ute i natur. Tjoffe under hittan alla monsterdiggare. Bottleflip i pappas hand. Ja, oh, close. Well. Kom igen. Ja, men där är den ju! Där är den ju! Ja, men igen! Ja, men du! Fyra! Ja, oh, där! Snyggt! Okay. Här har vi Carl Alfred. Är du redo? Gör det då! Ett, två, tre, lyft! Ja, man, Molly! Molly! Mamma mia! Ja. Hej! Ingen trafik? Nej! Åh! Alla, bobo! Där! Så! Och så ska vi sänka sadeln. Ja, sadeln där, fladen där. Så Nils Karlsson Pyssling kan köra. Ja! Där har vi den. Ska vi se. Right, let's go. Sakta och fint. Ja, ah, det här. Du, hur kul är det här? Åh, oh. Vänta. Hjälp! Åh, oh, jag kliver åt sidan. Hej då. Nej du, får inte cykla ifrån mig. Går det bra, Nils? Ja. Du gör det, va? Wow! Hjälp! Hjälp! Det går för fort! Hjälp! Nils cyklar! Hello, dude! Tja! Hej! Cyklar du den här nu? Ja, du, ser du en stoppskylt här framme? Du, det här gör du bra! Ingen trafik åt det hållet. Inget det. Cykla försiktigt. Försiktigt, Nils. Och då får du bromsa. Jag vill följa med. Mamma. Mamma. Vad är det? Jag står upp på dressinen nu. Nils kör som en vettvilling. Genom skogarna far vi. Hur går det, Nils? Hej, Nils. Hej. Mamma, tänk om jag trillar nu. Nu får du sakta. Hjälp! Hjälp! Hallå där! Nu flög det av någonting, vad det nu var. Herregud! Herregud! Kolla! Wow! Det var inte så konstigt det smällde. Här är riskområde för skjutbana.
Hoppas de skjuter dit de ska skjuta. Nej. Och inte skjuter på oss. Nej. Hej hej, vi såg att ni kom. Hej hej. Och ser du här Nils? Där är den där växelgrejen som jag visade dig. Ja. Och här slutar växeln. Så att nu, så där, perfekt. Nu, då kan vi cykla vidare. Ja. Ingen häst det här. Ja. Nej. Du, det går lite för fort här tycker jag. Tänk om vi kraschar ut i skogen här. Den. En jäkla fart vi har fått på den här. Oj, oj, oj. Gamla järnvägsvagnar. Står här mitt övergivna ut i skogen. Oj, oj, oj. Så du stannar alldeles strax här. Här kommer ni cyklande. Stannar du till då? Bromsar du? Bra bromsat. Nu är det Proviva-paus här. Ja! För vi ska ner och undersöka här. Ja. Spökvagnarna från förr i tiden. Åh! Vi får flugor i munnen. Ja. Du, det här är lite spooky-dooky. Det är gamla övergivna vagnar, Nils. Ja. Har du sett? Ja. Okej. Okay. Har du en zombie-gun med dig? Ja, då ja. Oh, fick den. Du fick den. Vi får titta här. Nu, hur gamla är de här? Hi guys. Då var det. Han ska ge oss. Jag tror, vem är det? Det här är mina tågvagnar. Nu har jag det. Både under masken. Kan vi titta? Ja. Okej, vänta då. Vi tittar. Ja, men. Var det pappi? Ja. Ja. Jag vill också skrämma dig. Det är någon som är efter mig. Åh nej. Åh nej, vad är det där? Åh nej, hjälp. Hjälp, hjälp. Jag måste gömma mig bakom ett av de där stora hjulen. Jag gömmer mig bakom det här gamla... Nej, där är han. Han är ju här. Han tänker äta upp mig. Var är han någonstans? Åh nej. Åh nej. Han dyker upp mitt under vagnen. Hjälp. Åh nej. Åh, han jagar mig ju. Här kan man smita in här, nej. Här är det full fart på myrorna. Kolla. Jesus, det här var ett äventyr, det vill jag lova. Alltså. Och vi hamnar mitt i en myrstack. Satan. Det är myror i byxorna, känner jag. Tog du det under där? Ja. Ja, det är bra. Kommer du ut då? Ja, det är bra. Akta huvudet. Så det inte blir en dying. Okej. Då är det. Är du redo? Tarzanlyftet. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hinnemala olo. Åh, jag svänger den om. Tralalalalala. Alla dunga. Inga. Vilken maskin vi har hittat. Ska du prova att sitta i den? Ja, try. All right. Hej du. Hej du. Hej du. Sitter du i den här maskinen? Ja. Har du startat den nu? Ja. Okej. Okay. Here we go. Ja. Kör du Nils.
Okej, okay, hej då! Vilka häftiga grejer, Nils. Yep. Tror du att det är något museum här? Ja. Yep. Här har vi hamnat. Kungliga skånska kavalleriregementet. Först dullar det. Står att den är gjord 1902. 1902? Ja, det är 120 år sedan, Nils. My lord. Ja, my lord. Ska du ladda? Okej. Okay. Och så skjut då. Där, nu sitter den. Wow! Vilket skott. Vet du vad de heter, de där du går på? Sleepers. Ja. Ja, heter de. De har man i alla tider lagt tågspår på. Sleepers. Här var det drickaservering mitt under turen. Åh, hej. Så. Proviva. Yep. Är det gott? Yep. Det har gått bra. Jajamän. Yep. Det var andra gången nu på 2 veckor du varit ute och cyklat, grabben. Ja. Ja. Det är, duktig är du. Kul. Ja, det är faktiskt kul. Ni är välkomna tillbaka. Tack ska ni ha. Ha det bra. Ja, ja. Hej då med er. Hej då. Okej, Nils. Okej. Du, vilket äventyr det här var. Ja. Det var så kul med dressincykling. Ja. Det var ett riktigt äventyr. Fara fram här mellan skogar och fält och åar och allt möjligt som visade sig. Spännande var det. Ja. Och duktig var du på att cykla. Okej, då går vi då. Ja. All right. Nej, men det kom i Sixten. Hej. Hej, Kisen. Hej, Kisen. Hej. Vad kul att han kom igen. Va? Det var roligt. Blev det en liten bananpaus i bilen nu? Ja. Nu är vi slut. Mm. För det är ungefär 1300 grader varmt. Mm-hmm. Ja, fruktansvärt varmt. Efter dressinkörningen, ja, får se. Åh, där uppe i luften. Åh, gagapapa. Rakt upp i luften. Vilken härlig bild. Fantastiskt. Och det är 12 augusti och det är 29 grader varmt. Vi kunde inte låta bli att avsluta dagen på det här viset. Det kan ju knappast bli bättre. Eller hur, Nils? Du, passa näsan. Du, herre! Nej, nu jäklar han ordna!